Ja, välkommen hit säger vi till Edvin Ryding. Vi berömde dig här för din fräcka kvaj. Är du modeintresserad? Ja, det skulle jag säga. Ja. Tack så mycket. Ja, verkligen. Verkligen stilig. Och du är ju aktuell med Avgrunden. Det är premiär på fredag för storpubliken. Jajamän. Är man nervös då inför? Ja, men det är ju spännande för att det är... Vi brukar inte se katastroffilm så ofta i Sverige. Om folk går och tittar på den här så får vi förhoppningsvis göra mer. Så av den anledningen är det lite nervös. Ja, det är så du tänker? Ja, så tänker jag. Ja, okej. Intressant. Men du har ju faktiskt ett helt gediget CV. Du är bara 20 år, men du har hunnit med otroligt mycket. Så att vi ska påminna tittarna och kanske dig själv om vad du faktiskt har sysslat med, eller vem du är. Jag stod och tänker på det är ju inte bara ett modelejon som vi har här ikväll, utan det är ju faktiskt en extremt välmeriterad 20-åring som är i vår studio. Här är alltså bara ett litet axplock från några av de mest uppmärksammade rollerna som vi sett honom i. Mannen under trappan, den hade premiär faktiskt idag för 14 år sedan. Gåsmamman blev många säsonger och den här succén också, Fröken Frimans krig mellan 2013 och 2017. Och några år senare då blev Edvin känd över hela världen genom den extremt populära ungdomsserien Young Royals på Netflix. Där han spelar den här lite stökiga prins Wilhelm som flyttar till en internatskola och blir kär i Simon. Och det här skapar då en hel del massa kungligt drama får vi väl ändå säga. 2 säsonger har gått nu och många väntar ju på säsong 3. Och efter att tittare i nästan 200 länder sett honom så hamnade Edvin på den amerikanska tidningen Forbes prestigefyllda lista på 30 makthavare under 30 år. Det här är ju stort. Och nog kan man väl ändå säga att han har inflytande, i alla fall sett till följarantalet på Instagram. Notera detta, 2,4 miljoner personer är med och tar del av hans vardag. Och på andra sidan Atlanten har han redan blivit en talkshowgäst, till exempel i en av de mest anrika tv-sofforna i världen, nämligen The Tonight Show med Jimmy Fallon. Och så här chockad blev Fallon när Young Royals-killarna levererade lite nyheter från honom. By the way, I will also give props to Netflix because they do a dubbing, audio dubbing in English, perfectly. By the way, but you know that's us. No. Doing the, yeah. That's you doing the voice? Yeah, we're doing I was going to say that whoever does the voice sounds just like you. Wait, so you act the whole show, you do it in Swedish and in English, yeah. Whoa. Yeah. You're putting the work in, man. Wow. It's fantastic. Yeah. Thank you. You know how to do it. These guys are... Ja, snacka om multitalanger där. Och nu har Edvin alltså tagit sig an katastroffilm. Den heter Avgrunden och har premiär på fredag. Den handlar om hur ett gruvras hotar hela Kiruna och hur säkerhetschefen Frigga, spelad av Tuva Novotny, måste varna staden och rädda sin familj. Ja, man får rysningar bara man ser den där scenen. Ja, är det ett gott betyg? Det känns bra. Ja, man vill ju verkligen, jobbig scen att ta del av. Hur var det att spela in en katastroffilm då? Men fantastiskt roligt. Det är ju för mig var det en chans att få jobba med Rickard Holm igen, som har regisserat filmen men också skrivit den ihop med sin son Robin Sherlock Holmes och Nicholas Sinclair. Men alltså den är ju det var väldigt actionfyllt var det ju, så kändes det ju. Det är en väldigt actionfylld film. Är du nöjd med slutresultatet? Ja, men vi hade ju galapremiär igår. Det var fint att få dela det med publik för första gången liksom. Och det kändes som att den var uppskattad. Gick den hem? Ja, men det kändes som att den var uppskattad. Det var lite spännande nya ställen som folk skrattade på och sådär, som kändes roligt. Den har väldigt mycket humor. Det kändes bra. Och den heter ju Avgrunden och handlar alltså om ett gruvras. Kan du berätta mer? Ja, men det är som sagt då, vi följer Frigga Wibenius som är säkerhetschef i Kiruna-gruvan. Och när vi träffade den första gången så har ju då skett ett skalv i gruvan. Vilket sker, men ändå uppseendeväckande, det ska noteras. Och då parallellt med att liksom hantera ett berg som skakar och en stad som rasar, så ska hon också hantera en familj som rasar ihop.
Så det är en slags parallellhandling där. Och man sitter lite som på nålar hela tiden. Ja, det skulle jag säga. Ja. Det skulle jag säga. Och då är det ett gott betyg helt enkelt. Ja, men för om man katastroffilm tycker jag det. Ja, absolut. Men du säger att du gillar action. Ja. Actionfilm. Ja, men det skulle jag väl ändå säga. När det är bra. Ja. Ja. Och exakt när det är bra. Jag menar, nu gick vi igenom lite av ditt CV. Vad känner du när du går igenom vad du faktiskt har gjort? Hinner du reflektera över allting? Ja, men det skulle jag väl säga. Alltså jag lägger nog inte överdrivet mycket tid på att liksom gå igenom mitt CV. liksom. Men det är väldigt fint att titta tillbaka på. Att så här, jag har ändå fått göra många olika roller. Det är nog det som driver mig framåt. Och att få göra Avgrunden var också en sån anledning. Att det är en sån, liksom, en ny typ av karaktär. Ja, en ny typ av genre också. Ja, är det precis. Triggande för dig att... Ja, absolut. Att testa det nya. Absolut. Alltså, man jagar alltid bra manus till att börja med. Och i det här fallet så var det en chans att få liksom, vara en del av ett projekt som pushar gränser för vad genrefilm är. Liksom, och utforska en ny genre här i Sverige. Mm. Du har ju i princip vuxit upp i tv-sofforna hos det svenska folket i och med att vi har fått följa dig under väldigt många säsonger av Gåsmamman. Du har 2,4 miljoner följare på Instagram. 30 mäktigaste under 30 gästar Jimmy Fallon. Jag kan nästan fortsätta, men det går ju bra så att säga. Ja, alltså jag känner mig väldigt lyckligt lottad. Det är ju en bransch som rör på sig ständigt och ibland är det väldigt skakigt och ibland är det mer stabilt. Men att få hålla på så här som jag har gjort i 15 år känns väldigt... Ja, det känns lyxigt. Och hur håller man liksom fötterna på jorden? Ja. Nej, men för mig så tror jag att den största anledningen är att jag har haft bra människor runt omkring mig. Som hjälper mig att liksom vara människa egentligen. Men det är en process det där. Det är lätt också att trilla dit, kan jag tänka mig. Men det har du inte gjort. Jag hoppas inte det. Men alltså, att gästa Jimmy Fallon, det var ändå lite nervös när ni skulle dit. Det visade du på ett klipp på Instagram. Ja, precis. Det var ju en liksom märklig upplevelse på många sätt. Det kändes lite som en sagovärld, som att man drömde lite grann. Men ja, precis. Ja, det där var... Ja. Och man hade lite svårt att måla naglarna. Nej, men det var ju... Det där ögonblicket precis innan vi gick ut var väldigt så omskakande. Jag såg ut ungefär likadan, kan jag säga. Att det var skakigt. Vad var det som var nervöst där då? Ja, men det var väl, allt gick så fort. Alltså man kom dit och så var det så, in i smink och liksom, och sen så rätt för det så skulle det bara kastas ut där. Och så vet du att det sitter en livepublik på flera hundra pers och man vet ju att det är prestigefyllt och sådär. Och så ska man liksom leverera roliga historier och få skratt på engelska. Alltså det var... men till slut var det ju bara att känna sig, men nu gör vi det bara. Ja, och det gick väl bra? Ja, men det skulle jag väl ändå säga. Det är lite svårt för mig att svara på, men ja. Det får jag göra. Och nu är det så också, ni har ju fans över hela världen, mycket tack vare Young Royals. Så visst är det så att det är också en speciell by i Slovakien som ni har haft inflytande? Ja, alltså nu har jag spenderat ett par veckor i en liten by i Slovakien och insåg att jag blev igenkänd där. Och det var en märklig upplevelse liksom. Bara att det når så långt. Men det är häftigt. Det säger en del om hur branschen ser ut nu. Att så här, från Sverige kan vi med kompetens göra en bra serie som når ut till hela världen. Och snacka om att du också når ut till hela världen med din talang. Tack så jättemycket för att du har gästat oss. Lycka till med allt framöver. Vi kommer följa dig med spänning. Tack snälla. Och härnäst